Detta är Fjällpulken sin varmepose. Den har en god solid glidlås. När du öppnar den så kan du känna att det är gott med fyll. Den är god och vattert. Blir god och varm. När barnen har vuxit så kan du väldigt enkelt förlänga posen. Öppnar två hemper. Drar du ut förlängelsen. Att du kan tillpassa den till barnets längd, det vill göra att det är mindre volym att värma upp för barnet och det vill hålla sig mer komfortabel i posen. På baksidan så ser du då hetta som kan fästas i ryggen på pulk och barnevagn. Och du har uppmärkta fälter med förstärkningar till att lage hull till genomföring av reimer. Så Fjällpulken varmepose, det är en allrounder. Den passar självklart i pulk, men den är lika fin som egen sovepose eller till bruk i barnevagn.